Stefan Landberg blev rubrikernas man i veckan. Landskampen mot Schweiz i onsdags. Igår på Värnsvallen i Växjö, första målchansen. Första skottet på Malmös Johnny Feder. Lite senare i den första halvleken, Landberg nu i en annan position. Som framspelare från sin vänsterkant. Framför mål, jätteläge för Peter Wibro. Inget mål, det blir mållöst på Värnsvallen. Och ändå fanns det gott om målchanser som här. Frisparken som Torbjörn Persson slår. Och frispark föranledd av en förbjuden bakåtpassning till Östermålvakten. Peter Hillgren är omskorad till mittback i Malmö FF. Perfekt brytning av Hillgren lite senare i matchen i den andra halvleken. Och i slutet av matchen är Hillgren uppe i sin gamla position som forward. Nej, inget mål nu heller. Allsvenskans fjärde 0-0-match är i faktum. Jag tycker det var rättvist med ett oerhört resultat, va? Men det är roligare med 1-1 och 2-2 än 0-0. I positionen vänster yttermittfältare är Stefan Landberg idag allsvenskans bäste. Han är tvåfotad, han är skottvillig, men han är omskolad faktiskt. Jag känner ju själv att jag är mer målfarlig som yttermittfältare än vad jag är som innermittfältare. Jag vet hur jag ska löpa på djupet, jag vet jag kan mer slå inlägg och jag har bra vänsterskott och som talar kanske lite mer när jag får hamna på vänstersidan. I mitten är jag väldigt ofarlig för att säga. Men det finns ett värre problem och det kan kanske äventyra Landbergs framtid i Öster. Sedan den 1 maj är han arbetslös och nu också rastlös. Nu nästan klättrar man på vägen om dagarna så att det är väldigt jobbigt. Snart måste det hända någonting på arbetssidan för så här kan jag inte fortsätta.